Hej och välkomna till Från en Celsius. Ursäkta ljudet av fläkten som är på mina filmer nu för tiden, men det är för att jag hela tiden hittar saker att printa ut. Det här blir en reviewfilm. Ledsen att jag tagit så lång tid, men ibland så räcker inte riktigt tiden till allt man vill göra. Men det blir en review på Team Associateds Rival MT10. Jag tänkte börja med att visa något som egentligen inte har med reviewen att göra, men jag vill visa den då. Team Associated har ett lite annat tänk med sina reservdelar än flera andra tillverkare. Exempelvis är det här till, det här är en av, ja, det är faktiskt den enda grejen som jag har kört sönder på den här bilen. Främre karossfästet. Hoppade mycket, landade väldigt klantigt. Till slut så gick den här av helt enkelt. Väldigt bra detalj att det är exakt samma fram som bak. Så köper man ett sånt kit så har man ju... Ibland kan det vara ett speciellt fäste fram och ett bak. Nu har man ju universalt båda två. Men det jag skulle säga är att det är mer liksom... Det är inte bara den. Utan det är till och med clips och skruvar med. Och de här. Det tycker jag är positivt. Att man får med lite mera grejer i själva reservdelspåsen. Eller vad man ska säga. Men... Över till reviewn. Jag brukar börja med el och radio. Det ska jag göra idag också. Radion är Team Associateds XP120. Som sitter i massor av de andra bilar. En av mina favorit RTR-radio måste jag säga. För att vara RTR-radio så funkar den jättebra. Det är precis lagom motstånd i styrningen och gasen. Jag gillar den kontrollen. Man kan ställa in det viktigaste. Man behöver inte ha några Bluetooth-doser eller hålla på att trycka och dona som man gör med vissa andra märken. Utan här ställer man helt enkelt dual rate både på styrningen och på trotteln och trim. Så bra, bra radio. Elen är... samma el som de andra Team Associated jag har provkört, skala 1-10. Jag tror att det är Hobbywing, rebrandat Hobbywing. Jag tror det i alla fall, men jag säger inte att det är det, men jag tror det. Funkar jättebra. Enda nackdelen är väl att de envisas med Deans istället för en XT60, EC5, XT90, EC3 eller någon annan kontakt. Men 2 och 3 säljs, så de som jag har kört de här bilarna så har det faktiskt funkat bra ändå måste jag säga, över min förväntan. Så, men jag gillar personligen inte den här kontakten. Även om den fungerar så tycker jag den är tråkig och ta isär och löda. Och, nej, jag gillar den inte. Det är väl lite minus där, men det är ju ett väldigt simpelt steg att bara byta den. Så jag ger den helt enkelt en 4 för el och radio. Jag tycker det är bra komponenter. Köregenskaper drivlina. Köregenskaper på en monstertruck är ju kanske inte jämförbara med en short course eller så. Men jag tycker det får en 4 på köregenskaper och drivlina. Dels så tycker jag drivlinan funkar väldigt bra. Den är skyddad i mitten, centerdrivaxeln. Den är väldigt skön. Jag vet inte vad det är med Team Associateds bilar som jag gillar. Och det är en skön känsla att köra dem av någon anledning. Inget fel i Traxxas och Arma och de här andra jag har också. Men det, jag vet inte. Det är en skön känsla som jag gillar med Team Associated i alla fall. Så jättebra köregenskaper och bra drivlina. Plastdrivaxlar är det, men de håller bra på 2 och 3S, tycker jag. Däcken kan vi väl ta under den här kategorin också lite. Funkar jättebra. Jag skulle väl önska egentligen att om jag skulle behålla bilen själv
så skulle jag ventilera dem och tejpa hålet i fälgen. Men annars funkar de väldigt bra. Belonar såklart lite grann på 3S och full gas, men så det blir det ju. Men annars är det jättebra grepp i dem och bra överlag. Reservdelstillgång. Någonting som inte var speciellt bra när jag provade lite bilar från Team Associated och Netto RC i förra året. Då fanns det inte så mycket delar. Netto RC har tagit åt sig och helt enkelt lagerför allting till den här. Vilket gör att det får en femma i reservdelstillgång. Väldigt bra. Jag kikade precis nu idag. Allting finns i lager. Otroligt bra, för det är väldigt viktigt. Även om bilen håller väldigt bra så har man alltid otur. Man kommer hoppa av den här, eller man kommer köra av en arm om man kör in en trottoarkant. Eller, nej, men det händer saker och då är det viktigt att det finns reservdelar. Och att det finns att få tag på det i Sverige och relativt fort. För man är ju inte så sugen, alltid man är som mest sugen att köra när bilen är trasig av någon anledning. Så det är viktigt med reservdelstillgången. Men där är den femma. Hållbarhet. Jag tycker, förutom den där då, som gick sönder där, men ja, det är sånt som kan hända med en klantig landning. Så har körde av en bärarm också. Men överlag så är det en väldigt hållbar bil. Det finns ingen RC som håller för allting, så enkelt är det. Men det får en 4 i hållbarhet. Den har funkat jättebra. Jag har kikat, pratat med folk. Det är en välkänt bra bil helt enkelt. Ur flera syften, bland annat hållbarhet. Mekvänlig har jag gett den en 4. Häxskruvar överallt. Inte några svåra lösningar. Det är enkelt att komma åt. Ja, som det bör vara på en bra RC-bil helt enkelt. Enkelt. Prisvärd. Jag har gett den en 4 där. Tittar man på Traxas och Arma som jag ofta jämför med. Jag tycker Team Associated, Kysho, Traxas och Arma är 4 bra märken. Som har lite bärsbilar och lite tävlingsbilar. Traxas och Arma har väl inga direkta tävlingsbilar. Men hur som helst så har jag ändå gett den en 4 på prisvärd. Jag tycker den ligger rätt till i pris. Kikar man då mot en Traxas Stampede så är den mycket mycket dyrare för likvärdiga elkomponenter bland annat, så att en 4 i prisvärdhet blir det. Fornell-betyg, mitt betyg på den. Jag gillar den jättemycket. Jag ger den en 4. Jättetrevlig bil att köra. Så absolut, en 4 får den där. Och det ger en total på 4,1. Och det tycker jag är ett bra betyg. En bra bil. Så det är väl inga egentligen konstigheter att säga om det. Ja, jag tror att vi stannar där. Jag kan nämna den lilla detaljen också. En sån dust cover. Vilket är reservdel eller tillbehör till alla andra bilar jag har sett. Men den här är originaltillbehör. Eller alltså original med. Som håller ute smuts och löv. Eller snö om man kör på vintern. Man kan ju vara lite kolla så att det inte blir varmt under den. Men en smidig detalj. Smart, enkel lösning. Jag tycker om Team Associates bilar är väldigt bra. Och den här är inget undantag. Så välförtjänt 4,1. Kommentera eller posta eller PMa mig eller någonting om ni tycker att jag är helt ute och cyklar. Gör det gärna om ni tycker. Och håller med mig också, så skriv gärna en kommentar. Men det var reviewn på Team Associateds rival MT10.
Ha det gött. Hej.